kalla Robert. Linus, det här är din idé så du kan ju berätta. Jag vet inte, alltså, jag hade en idé om att man, det finns så här, på YouTube är det väldigt populärt med sån här let's play-videor. Och så, då brukar det vara ibland att de har en liten ruta upp i ena hörnet. Mm. Där man liksom ser att... vad som händer. De som spelar liksom. Mm. Och då tänkte jag att Google Maps finns ju. Och där kan man åka runt i små, alltså i städer, på Street View. Jag är på Street View hemma hos mig. Är det? Va? Så det verkar så här, det här kan bli en kul idé. Vi ska nu i alla fall idag filma när vi besöker vilken stad eller? Frillesås. På Google Maps. Är det här kul ens? Det här är jättekul och jag har ett coolt intro till den här serien som just nu inte har något namn men som nu när ni kollar på det har ett namn. Så här kör vi introt. Frillesås, det kanske inte ens finns Frillesås. Street View i Frillesås. Jo, klart det finns. Är det här alltså, det är ingenting. Okej, okay, ja, det här är alltså centrum av Frillesås. Och så har vi den här lilla gubben här, och så drar vi. Ska... oj, vad gullig den är. Jag har aldrig sett den, tror jag. Ska vi ställa oss här så ska vi se vart vi hamnar. Mm. Det finns inte. Jo. Jo, det finns. Wow. Oj. Oj, vilket staket, Linus. Jag tänker så här, med såna här... spelvideos. Ja. Då är väl grejen att det händer något lite läskigt. Någon skriker. Ja. Eller jag har sett en PewDiePie nej. Där han så här blir jätterädd. Oh my god! Typ så här. Det kommer inte hända här. Vänd dig om. Va? Så där. Oj. Här. Det skulle kunna vara någon läskig som är där i. Så. Ja. Men vadå? Det är inte ens en tror. Åh gud vad fånigt. Ja, nej. Vi måste nu ta oss in till stan här tycker jag. Okej, vi tar oss in mot, jag antar att det här är stan. Är det stan? Här är en skylt. Det är skylt. Det är skylt. Telefonnummer 650077. Vill du ringa? Nej, jag vågar inte. Vad står det här? Står det grönsaker? Ja, jag tror det. Gud vad ointressant. Jag ser skitdåligt när jag håller på det här. Gå vidare nu. Är det, jag tror det är typ en 50-väg ändå, det här, eller? Var är vi någonstans? Vad är det där? Alltså, det är någon som är där. Eller? Nej. Kan du inte gå in där? Det där, nej. Kan man gå närmare? Nej, det går det inte. Det ser ut som någon är där. Kom. Nej. Ah! Jag visste. Titta, en ridskylt. Det är en ridskola där. Ja. Nej, det där. Nej, det är... ja, det här vart det. Kan vi inte... kolla, det är elledningen här. Ja, det är... men kolla vad fina blommor, det är som lite sommar. Fast det är såna kumulusmål. Där är samhället. Samhället där. Vi går ditåt. Styr. Eller på syra. Oh, nej, men du styr. Nej, du är sämst på syra. Nej. Nej. Vad hände nu? Du fick då hänga sig. Nu stänger vi av programmet. Jag gjorde så att det blev fel. Jag är ganska bra på att spela det här spelet. Det är inget spel. Du sa ju det. Nu provar vi igen då. Kan du kort på konam? Ja, jag kan dem. Nu tar vi gubben. Gubben. Och placerar mitt i. Mitt i den där. Ja, den här. Jag förväntar mig inte mycket. Ja, men det var mysigt. Nej. Wow. Oj, aha, så det här... oj, det är en fru, går man. Ja, bra, titta. Oj, de är genusmedvetna där. Men det ser ut som en... som att... den är ditmålad. Ja, den är ditmålad. Är det kanske är Frillesås feminister som har varit på kartan. FF! Vi tror på er, Frillesås feminister. You go girls, and boys. Jag igen. Nej, men Ella, nej. Ska vi gå in lite? Där är Ica eller någonting. Konsum. Oj. Här är centrum. Vad är det för person där? Man sitter och håller väldigt hårt i bältet. Ja, men det här ser trevligt ut. Och gräsklippare. Wow. Varför står de där? Jag tycker nästan roligast med Frillesås är ändå att säga Frillesås. Ja, då så ska vi se. Där, bilen försvann. Nej.
Jo, den flyttades fram till mig. Wow, men den åker, ja, men den åker ju. Men man kan följa bilen, det är jättekul. Vi följer den. Här kan vi kolla på den här, vi kan stanna upp här. Ja, den kommer inte åka iväg här, det är en bild. Nu får du lugna dig, nu kollar jag på kiosken lite här tycker jag. Ja, bilen är där. Det kommer vara den också. Nu kollar vi här borta. Vad gulligt. Oh, där är coola kids. Jag tror så här att de har hört så här att åh, nu är Google-bilen här. Vi cyklar ner till till kiosken. Godis. Godis. Heter den bara godis? Godis och tobak säkert. Vi följer efter den här bilen nu då. Ja, follow that car. Den svänger. Och, tänk om den bor där. Men vi kan kolla om den, om vi ser den här. Var den inte vit? Nej, det var inte där. Nej. Och där är någon svart prick på marken. Det kanske har växt upp med såna plantor som är så starka som kan växa genom asfalt. Maskrosor. Det är någon slags bro här ju. Nej, men tåget. Kända personer från Frillesås. Ja. F.O. Nilsson. Nej, det är ingen som jag vet. Janne Lukas Persson, vem är det då? En musiker. Klipp från hans karriär här. Bra. Svensk pianist och sångare. Men finns det inte, här har de skolan, kan vi kolla på. Mm, kolla på skolan, det verkar hemskt. Jag, förlåt, jag är bara skeptisk mot små skolor. Varför har de blurrat fönstret där? Nu, vad är det? Det är någon som står där. Nej! Där, ja, det här såg ju någon. Rektor. Ja, det är kanske några som har sex här på kopiatorn här inne i rummet. Och han står, nej. Han står bredvid. Han kanske står och filmar. Han fick inte vara med. Men titta på det här. Oj, vad brunt men det var. Det måste vara alger. Det kan vara en bajs. Frillesåsborna, de skötte så mycket så att det blev alldeles brunt i vattnet. Och grinden är lite öppen. Jag såg var om att det är någon från Google-bilarna. Eller vad det nu är. Google Maps-bilar och så bara... Vi öppnar grinden så att det ser lite poetiskt ut. Det ser välkomna nu. Gå in. Gör det. Oj, vad ja, det. Ja, men titta. Här! Oh, oj. Ja, men vilken kyrka. Den ser ut exakt som Laneris kyrka. Men den ser ju jätteanonym ut. Jaha, nej. Det var roligast. Ja. Hur ska vi utvärdera detta? Jag tycker det är väldigt fina molnbilder. Alltså att molnen är väldigt fina. Kumlusmoln. Ja, men vad tycker man om Frillesås så här vid kyrkan? Vad... Det, ni vet när man säger så här, less is more. Ja. Nej, inte Frillesås. Nej. Det här känns som en sån här stad som är på utdöende, tyvärr. Det som gav mig mest med Frillesås skulle jag säga är... ja, vad skulle det vara? Jag tycker alltid det är kul att se de här människorna som bor på den här platsen. Och se dem leva, röra. Nu vill jag se dig, Frida, på detta. Oj. Ja, men det är jag också jättenyfiken på. Alltså, du får ta det där någonstans. Nu ska jag. Okej. Nej. Det här är flera år sedan, jag minns nästan. Nu är vi alltså i Uddevalla, så inte alla... Det här är inte Frillesås. Här. Här. Tvättar du bilen? Kolla, det är min gamla cykel. Vad är det för tröja du har på dig? Den är hemsk, ursäkta mig. Men vad gör du ute? Jag tror att jag ser bilen och så ska jag gå ut. För du har ju ett brev typ. Ja, jag tror jag går ut och hämtar posten när jag ser att de kommer. Och så var det så här, ställer du så och kollar på posten och så. Och så bara så här, håller du handen? Det tycker jag är lite. Jag är inte säker på att det är jag, det måste vara jag. Ja, men det är klart, det är du, det ser jag, det ser att det är du. Ja. Det är verkligen ut som att du inte hämtar bilen. Men jag har precis gått av cykeln kanske. Vad gör du där? Så har du armar så sjukt högt. Du kanske hängde lite på bilen. Så har du läst posten så här. Okej, räkningar. Varför har de blurrat i den här busken? De har liksom suttit här och... Det här lövet, det behöver sin integritet. Kan inte alla tolka Fridas? Ja, okej. Google Street View Post. Jag är likast. Då har jag precis börjat skolan ju. Det här är kanske dagarna innan jag ska börja eller dagen efter. Innan vi ses. Ja. Det betyder alltså att jag har haft den skolan i den här. Tröjan och den tycker du är ful. Den är ful. Har du kvar tröjan? Jag vet, jag kan kolla. Du är den dummaste människan jag vet. Jag lät ut det. ni kan vinna Fridas tröja om ni skriver en bra motivering i kommentarerna. Signerad. Nej, men så här tycker jag. Nu avslutar vi här hemma hos Frida. Och vi säger att... Om ni har en stad ni vill att vi ska besöka i den här serien, ja, så kommentera den här. Du, Ella, är jätteskeptisk. Nej, jag är inte skeptisk. Nej, men gör det. Absolut. Mm. Det är nog jättekul. Ljusila är ett förslag. Eller, jag har ett bra förslag. Nicka lukta.
kommentera vad ni vill se för stad i Let's Play Street View. Så ses vi kanske en annan gång. Följ Uddevalla Robert på Facebook, Instagram, för där kommer vi lägga upp grejer. Och på YouTube också. På YouTube, prenumerera för fasen. Dela också. Ja. Och likea. Och likea. Hej då! Okej. Okay. Alltså nu filmas det du gör på datorn. Ja. Ah!